gamle systemkonsult kom forbi med en 30-årsplatte, hvor man ønskede os gratis med de 30-årige jubilæum, og der vidste man, at it's about time. Vi hade jättesvårt att möta Isadoras behov. Vi spenderade alldeles för mycket tid att fixa, laga, lappa, vilket såklart ger utrymme för fel. Isadora er et familieselskab, founded i 83, som så igennem mange meget succesfuldt over årene, men blev købt af et kapitalbolag i 2018. Det har altid været headquarter i Malmø, og det kommer det også at være i fremtiden. Isadora er jo et kosmetikforetag, men vi sælger ikke egentlig kosmetik, vi sælger følelser og looks, well-being for alle mennesker. Vi er jo størst i Sverige på makeup, men vi sælges i 40 andre lande. Vi hade ett system som vi hade i 30 år. Vi låg efter både i version, vi låg efter i support, hade svårt att hitta resurser och supporta oss. Hade svårt att leverera förändringar och levererade den strategi som Isadora har valt. Vi har landat i hjärtkirurgi. Det är lite grann som att operera hjärtat på en människa. Først og fremmest så havde vi en vældig grundig proces, og der valgte vi man kan vel sige, et off-the-shelf system, hvor en stor del var standardiseret, som passer rigtig godt til vores business. Den anden ting er også vigtigt, at vi havde en partner, vi kunne stole på, og som vi havde en god kemi med. Fordi når man går ind i et open heart surgery projekt, så er det ret vigtigt, at doktoren ikke forsvinder. Det fanns ju mycket områden där vi kunde göra förbättringar. Både genom att få systemstöd och att arbeta på ett annat effektivare sätt. När man kommer till att utmana kunden så vill vi gärna göra det gentemot att vi har ett standardsystem, vi har funktioner som finns och då motfråga kunden att jobbar ni verkligen på rätt sätt? Kan vi tänka till en extra gång här? Genom att jobba så här så har vi stöd från systemet i det och kan ta hjälp av det. Altså i et hvert ægteskab, der er jo gode dage, og der er dage, der er udmanende. Sådan har det også været med diskussionen med Fellowmind. Men vi har altid hele tiden igennem processen haft den samme ambition, den samme tidsplan, og været meget åbne over for hinanden på, hvad der var godt og hvad der ikke var så godt. Og så har vi udbedret det. Og så har vi haft en rigtig god relation med Fellowmind, og også været snap på bolden, som man siger, på mange udfordringer. Men overall så har vi holdt tidsplanen, vi har holdt budgettet, og vi har faktisk ikke haft noget downtime i virksomheden. Sen slog vi på knappen. Det är bara lättnad och glädje. Och sen dök det såklart upp lite små frågor och små punkter man behövde ta tag i. Men vi såg väldigt tidigt att det här fungerar.